distans 1640 bil och bilen släpper fältet där. Och det är nummer 4 vid Brantö som är mycket mycket snabb ut, och det är också då nummer 2 Nili Lobel innanför som inte får sin ledning. Det var nog lite sensationellt. Det där kan göra att loppet blir helt annorlunda. Nummer 3 Mowgli Prophet sen och på utsidan även nummer 6 Neville Casta. Det här var en öppning som jag definitivt inte kunde tro på alls. Nili Lobel är alltså med innespåret snart näst sist i loppet. Kallit har kommit fram väldigt bra som fjärde femte häst utvändigt, liksom Great Singing. Men det är alltså Mowgli Prophet i ledningen nummer 3 som öppnar första 500 efter 14,5. Bakom följer sen Vibrantus, och så följer också Neville Casta, Great Singing då upp utvändigt. Bakom den skugga då nummer 10 Kallit. Nili Lobel invändigt instängd i det fjärde paret invändigt. Så följer också nummer 8 Cole Porter Song utanför den, nummer 1 Bravo Sund. Så avslutat det med nummer 5 Invit Broline. Kallit, det kunde man ju aldrig tänka sig att de här två hästarna, Great Singing och Kallit, skulle få de här positionerna ifrån bakspår bakom bil. Men öppningen blev alltså överraskande då när Vibrantus tog den. Första varvet kör vi där och de går då på 1,16. Det är väldigt långsamt det. Great Singing utvändigt ser mycket mycket pigg ut när vi har 500 meter kvar av loppet där. Och nu måste det väl bli mera tempo i alla fall. Mowgli Prophet nummer 3 håller fortfarande emot, men Great Singing ser fortfarande mycket pigg ut, och där sticker Olle Goop och han drar direkt till sig en längs ledning. Kallit följer med bakom, siktar man och tittar på luckor, och Nili Lobel lyckas ta sig ut, men långt långt fram. Det är Great Singing först in på upploppet som går enormt fort. Kallit tar upp jakten, men han lär inte hinna, men han suger närmare och närmare. Great Singing har greppet, Kallit närmar sig, Mowgli Prophet bakom, men Great Singing kommer att vinna och gör det imponerande, skär mållinjen där sista 500 gick exakt efter 1,10. Great Singing är tillbaka igen efter lite semester, som Olle Goop sa före tävlingarna.